Så mina vänner, välkomna till en YouTube-bildande video. Här sitter jag just nu tillsammans med min fantastiska ryggsäck. Okej, mina vänner. Och även Yumi här. Vi är vänta en sekund här nu. Vänta, är vi jättar? Okej, jag märkte att vi hade startat helt fel spel. Vi skulle typ spela Elimination Tower istället. Men jag kände bara det som att Yumi faktiskt sitter inne i mitt rum just nu och bara har sin mobiltelefon att spela på. Alltså jag säger, nej. Bara vi kommer. Det här är nog det sämsta spelet att spela på mobiltelefonen med. För det här blir riktigt rackars arg när man spelar det här spelet. Det är det här spelet går ut på. Alltså. För man ska vänta, vi ska inte nudra de ljusblå bitarna tror jag. Vi har 6.58 på oss. Boom. Det som är så irriterande är att man måste börja om från början också. Hur går det för dig? Går det bra eller? Nej, det går sämst. Boom. Boom, okej. Vi har kommit igång nu. Jag antar att de ljusblå delarna får mig till nudda. Vilket är helt sjukt egentligen. För det är ganska svårt ska jag säga. Okej, först. Nej! Det ska jag med mig! Jag hade ett block kvar. Sen hade jag varit uppe i den gröna zonen. Och jag vet inte riktigt, är det checkpoints i det här spelet? Kommer du ihåg det, Yumi? Nej, det finns inga checkpoints. Det är väl inga checkpoints alls? Okej. Det här var det någon som dog, alltså, tror jag. Det funkar inte på mobilen. Jo, jag lovar. Det funkar jättebra. Jag tycker det faktiskt är lättare på mobil. Så jag tycker bara du whinar lite grann nu. Boom. Okej. Vi är uppe i den gröna zonen, mina vänner. Och vi ska kolla. Vi är faktiskt tredje högst upp just nu. Okej, jag tror vi ska ha mer självförtroende när vi spelar. Det är det handlar om. Vänta nu, hur ska vi ta oss förbi den här? Går det ens? What? Hur ska vi ta oss förbi den här? Jag fattar ingenting just nu. Nej! Okej, Yumi. Jag förstår att du är lite arg just nu. Men det är ingenting mot vad jag är just nu. Det kan jag säga dig. Okej, kolla. Ja, vi har fått in lite flow nu ändå. Okej, är lite av en parkourmaster? Master. Det kanske är. Just det, där ser ni. Vi bara köttar på där. Inga problem. Men det här hoppar väl lite småsvårt. Jag ska vara lite noggrannare den här gången. Boom. Okej. Hur ska jag klara av det där då? Och i ett sprudlande reklamsamarbete tillsammans med pandai.se så vill jag bara säga det att min alldeles nya ryggsäck finns ju just nu på pandai.se. Jag tycker att den är så rackarns fin, passar perfekt att ha till skolan startar nu och jag hoppas verkligen att ni tycker den är fin. Alright, nu ska vi sluta vara så glada och fortsätta vara arga in i spelet ändå tycker jag. På riktigt, Jumi, hur långt har du kommit egentligen? Okej, är det nytt rekord för dig eller? Nej! Du ramlade ner och dog igen. Okej. Gick du på den ljusblåa? Ja. Men gör inte det, det är jättedumt. Varför gjorde du det för? Det gick ju fel. Jag gillar den Yumi rage här, för det är inte ofta hon brukar vara så arg. Men jag förstår henne också, okej? Jag förstår. Mina AirPods ramlar ur mina öron också. Jag förstår verkligen, Yumi. Man blir riktigt frustrerad på det här ibland. Och kommer det här hela videon handla om att jag bara hoppar runt här? Jag vet inte riktigt, mina vänner. Ni kan väl hålla koll på hur många gånger jag hinner ragea inom loppet av 8 minuter. Okej. All right. Vi gör så här. Vi tar den här vägen nu. Nu tar vi den här vägen. Boom. Okej. Jag förstår inte hur jag ska klara det här. Ja, men det kommer jättelångt ju. What? Jo, jag vet. Men, jag fattar inte hur jag ska klara av det här. På riktigt. Nej, men det går inte. Där måste jag hoppa typ. Nej, det går inte. Boom. Det går ju inte! Det är nog fel på riktigt. Alltså på riktigt. Jag blir riktigt arg nu. Det är nog fel på den här. På riktigt. Det är någon som håller på att trolla med mig just nu. Det är felbyggt. Hela spelet är felbyggt. Så är det. Okej? Ni måste hålla med mig nu nere i kommentarfältet. Spelet är felbyggt. Eftersom att jag dör hela tiden. Jimmy på tal om dör, hur går det för dig? Det går ganska sämst för mig med. Men jag tycker att den här videon är lite roligare ibland. För det är inte ofta jag blir arg. Men just den här spel får mig faktiskt att tappa humöret lite grann. Okej, jag vet inte riktigt, ni ser hur högt upp det här är. Men jag känner samtidigt att det är bara den där. Det är den där hindret inne på gröna. Den där som snurrar. Det är den som ställer till det för mig. Det är den. Okej, nu börjar jag tappa fokus känner jag. Det är 3 minuter och 20 sekunder kvar. Jag vet inte riktigt hur jag ska hålla ut med det här. Yumi, du verkar mest vara här nere. Du verkar mest vara här nere och chilla och ta det lugnt, okej? Nej, jag försöker ju bara hoppa. Okej, all right. Men inte så här.
Vad som jag, Jumi. Vad som jag. Ta det lugnt. Du får aldrig skriva. Vart är det här någonstans? Du tänker bara gå runt, eller? Ja, det hade varit skönt. Och grejen är den ju med att du gillar inte parkour. Nej. Ens på din dator. Och fatta då att du ska göra det på mobilen. Vilket är mycket svårare för den som inte brukar spela på mobilen, det vill säga. Okej. Låt oss fokusera nu. Okej. Sist jag kollade så gick det bra. När jag berättade en historia. Tralalala. Den handlade om Tom. Han hoppade på en prick. Som inte var ljus. Utan väldigt, väldigt mörkblå. För hoppar han på den ljusa pricken. Så dör han. Hoppar han på den mörka. Så lever han. Berättelsen fortsatte. Ja. Han fortsatte hoppa. På den gröna trällala. Nu kommer han till den jobbiga delen. Han vet icke hur han ska lösa detta problem. Men nu så tar han mod till sig. Och tänker, jag gör som henne. Hon verkar inte ha koll. Vi ses så länge. Jag tar nu verkligen mod i min blick. Och hoppar och studsar som en liten klick. Jag är ju ändå ganska bra! Nu ska vi se. Nu har vi bara resten kvar. Ursäkta mig. Åh! Jag ska bort det. Okej, jag ska bort det andra sidan. Jag tror vi skulle upp dit. Det är en luring. Vi måste glada mina vänner. First try. Boom! Jag är så bra! Så är det bara. Fast jag vet inte vart jag ska nu. Vänta en sekund. Åh! Jag ska upp på den igen såklart. Boom! Okej. Åh, rackar bananer, Jumi. Okej, det här går ju faktiskt riktigt, riktigt bra nu. Boom. Vi är faktiskt näst högst upp. Okej. Boom, boom. Självför... Nej! Jag blir så arg! Vi ses i nästa video, orkade med er. Hej då!